Tjena som hans, Simon här och välkomna till en vlogg. Så idag är jag utomhus, yay! Så jag hade tänkt göra en vlogg, jag gör inte vlogg så ofta men när jag väl gör den så brukar den få väldigt bra respons. Så gillar ni vloggen, gillar videon och så helt enkelt. Så jag hade verkligen tänkt att tacka ordentligt nu för all support jag har fått på YouTube. Det är inte ofta jag säger det här men tack så grymt mycket för allting. Det är helt sjukt, jag satt och tänkte efter hur många egentligen är jag. Alltså när jag spelar in tänker jag inte att det är så många som tittar. Men sen efteråt så märker jag. Så ja, jag är utomhus och det ser kanske lite konstigt ut att vara utomhus. Eller vad säger ni? Ja. Ja, jag tog med laptopen ut helt enkelt och micken och allt så. Ja, jag hade tänkt att börja göra lite mer vlogs eftersom att de får väldigt bra support och så. Och jag hade även tänkt att med en frågestund och jag vill tacka Philip Winter. Och det var Philip Winter som jag tänkte, jag började med vlogs från början ifrån. Och Stans har jag också börjat med helgvlogg nu. Och jag tycker de är sjukt bra gjorda. Och jag hade också velat ha något sånt. Dock tror jag inte jag kommer göra vlogs varje helg. Men check in deras kanaler för det är de jag har fått idén ifrån. Så. Ja, jag hade tänkt ha en frågestund. Så Isak är här för att hjälpa mig med det. Och han kommer ställa frågorna och jag svarar. Och jag tog frågorna från fråga och svar-videon. Det är inte alla. Det här är inte fråga och svar-videon utan det är bara en vlogg. Men har ni någon fråga till nästa vlogg så skriv den här ner. Och så kan jag ta med den. Jag bara skriv en fråga. Och nu kör vi. Frågestund! Tja Simon, har du någon gång gått på någon sport? Och har du någon gång ätit falafel? Om du inte har det så borde du testa. Japp, jag har gått på en hel del sporter. Jag har gått på tennis när jag var liten. Och jag har gått på fotboll också, tror du eller ej. Och jag går på badminton just nu. Och jag har gått på pingis. Så jag gillar racketsporter. Ja. Nästa fråga. Hur ofta lägger du upp en video? Jag försöker lägga upp en video varje dag. Och... ja, jag hoppas jag lyckas med det. Vi får se hur länge schemat håller. Men ja, jag försöker lägga upp en video på dag. Nästa fråga. Hur fick du så många prenumeranter? Ja, det undrar jag också faktiskt. Helt sjukt. Helt sjukt. Jag vet inte varför. Men jag har försökt hålla så bra kvalitet som möjligt i mina videos. Försökt göra det som ni vill se. Så det är mitt tips. Jag kan ju göra en video typ sen hur... Mina tips på YouTube helt enkelt. Hur man försöker få lite mer prenumeranter och så. Så det kan man göra. Nästa fråga. Vem är din favorit-youtuber? Min favorit-youtuber? Alltså jag brukar inte kolla så mycket på Let's Play som sagt. Så... favorit-youtuber... måste man ju tänka här. Kan det vara... The Syndicate Project måste nog vara. Ja. Jag tycker om hans zombies-videos och även Minecraft så... ja, jag skulle säga Syndicate. Nästa fråga. Vad åt du för frukost idag? Idag så åt jag bacon. Men det var väl bra. Jag åt bacon. Ja, det var väl bra. Okej, tack så mycket till Isak som ville intervjua mig idag. Ja. Tack själv. Varsågod. Så, ja. Okej, det här var typ allt för den här vloggen. Och om ni ser mer sådana här vlogg så kommentera. Och kommentera även en fråga så kanske du får med mig i nästa frågestund. Så jag vet inte hur ofta jag kommer göra vlogs. Och kommentera gärna om ni vill att den ska vara utomhus. För det är rätt skönt att spela in videos utomhus. Man blir fett glad av det. Så ja, tack så mycket för att titta. Lämna gärna en like där nere. Och checka in Stansites och Philip Winter TV's kanal. Eftersom att det var där jag fick inspiration från. Så ja. Hello. Yeah.